Och så trycker man det. Han så stort lite bra vi. Hej, jag ska gå till VAKURLEIKI.FO till dina Norrbergssystemen här och idag så får jag göra en back to school giveaway. En Aftur i skúla burturlutan. Och vi ska se det helt ärligt så det lyssnande så igen att jag har gjort video och jag får mig lyssnande rusta i aktion. Hvat skulle det stått videon vara om, vad ska jag göra? Men det som jag börjar i veckan det var några giveaways och slime och sådana ting. Och jag husker att nog stått att ha fruktadsdagsvideor som är mer avslappnande och vi gör stått tillsammans. Och nu var det en Aftur i skúla burturlutan, en giveaway till att nekva tykkum för Aftur i skúla nu. Och jag har rätt att göra så att Vinnarin kan vara till tykkum som är yngre jenter och äldre jenter, kanske som för student, kanske onkel för enda fråskabarsättre eller universitet. Och en tykkum som är äldre som kanske bara hade huxat sig onklar stuttlig anbud till tanutja árið vid sitt arbete i skolan eller vad det kan vara. Så det är en patch som är till öd och här är lyssna till akvarium. Så det första som tillsläpper att vinna tar vi en sån flotta påsen. Som ösen kött var det tykkum för att byrja och hemmasina. Han får att kosta mellan 100 och 200 kronor. Han är mega flotter och han har lynlas här uppe. Det är en sån tote bag eller så som man kallar det. Han har lynlas så han kan lyna samman alla vägen. Och jag huxar att hända taskan kan saktans brukas som symmitaska eller bindeting i eller bindegröjer. Eller som skolataska till passar en väl en tälta i och allt möjligt. Så det kan bruka det till det som tid av och till. Och i den här så smäckfullt av alla möjliga läckron. Och tema i år, eller farverna i tasken är och sin sort guld och svart och kvitt. Så det matchar. Så att det första man har att det är gott penalrus och det är svart och vi är sån här brun och så farverna brunfarverna eller inte nu. Och jag hade det som säger att det ser bara så tydligt ut och faktiskt mega läckert. Jag får faktiskt lycka öppna det. Det är klart samman taskarna. Sorry, den som vände. Men jag får lycka öppna det så det kommer att switcha. Jag hade det som mega cool. Det är akkurat som ett band. Så halvar man det ut. Och så är det mega läckra farver i den här. Jag hade det mega cool och jag är så gott till att man vet själv. Jag älskar att man kan hygga på nalrus och att det är det organisera och det skipa. Och så det är inte lineal och sådana här ting, men det är ganska bara till lite farver. Och gusher till är jag student och i sin lärarskola så de har det gott att ha goda farver att lita vid. Dessa färgerna är tunnar så du kan stryka under dem och man kan bruka det highlighta vid. Skriva en liten vidmärskning. Och så är det tror jag bara stått lite hvis man är yngre att ha också lite vid. Men jag har alltid att det är mega cool. Jag har alltid att det här leverband i här. Det gör det som inte eka trendy. Det gör det bara lösande eka. Cool. Så också till det kan som för att svimning. Så är Hetta här. Några shampoo och läckor. Hårshampoo och conditioner från Swarovsk Gliss. Så är en go. Notespray här på här. All den är flott och så är det gått ut. Och hon har linjer. Jag tror inte ner och så öppnar det. Först där, do what you love. Och så är det love what you do. Så gör det du älskar och älskar det du gör. Och jag hade bara att det är något inspirerande. Jag har också sådana ståtliga notspöker där man går i skola. Och hur som jag lyssnar till glädjeligt. Och jag minns ju att sådana det gör det som man älskar.
till ordla viktigt att man som man inte bara bränner ut. Men också jag älskar det som man gör, att man lär sig att älska det som man gör. Och det har vi lärt mig av i skolan, det är inte så gott alltså ända för förr. Men jag lärde mig bara en svärm för det och i det har vi faktiskt tidigt det fadje och jag älskar undervisning alltså ända för. Och det var att jag lärde att älska det som jag gör det. Och det var inte att jag älskar det, men jag lärde att älska det. Och en svärm mormor för det. Så det är ett nog så gott inspirationskvot och tack. Så har vi Aftur några farver på den här. Det är 3 farver. Och jag helt att det var blyant där, men vet du vad det är faktiskt målning. Det var stort lite. Så de kan släppa måla. Det är ganska så som man kanske ordentligt i skolan. Kanske att man gör övning. Men det är kanske några stycken hur kan det komma hemma. Så det kan ganska bli ett gott hobby. Gott fritidsuttryck. Det är släktet som helt vera, men stort lite vattmaling. Och så är det här som jag alltid är mega läckert. Det är paper castle. Hade jag sidan rätt. Det är en blyantar och det är faktiskt mega god kvalitet. En är guld och en är svartor och så har det så glitter framvid. Och så är det visual över här och en spurskare och det är så som är mega god kvaliteter och det fyller själva nek. Så ja. Det är stort ting som jag fann som jag måste bara köpa där vid helt det var bara något fitt. Det är så det är lite man kan måla efter. Men nu kunde jag bruka det här vattmaling till att måla det lörde vi. Det är bara fittlöret som har en fot som kan stanna vid. Och jag huxar bara att jag kunde kanske vara fitt att haft vid skrivbordet och till att skriva akkurat. Vers eller uppmuntrande i åratäcka och så har jag det fram mer vid fältena att jag sitter och arbetar hemma eller något. Jag vet inte, helt arbetar sin stort lite. Och vi snackar om swimming gärna. Så är det faktiskt en harpost. Rönn inte beväga till förnektiv och ett alarma så mer ett låt man i mikrofonen. Och en harpost faktiskt Hello Kitty. Jag tror det var bara något så fitt, det var något så lite stött. Och det kan vara fint att ha en boost i taskarna. Och sån som man kallar en freshen up tools eller några få armbågsmickor och harposter och ting som man kan lugga friska sig upp till dagen, sälja kanske till som gäng skola i en big här som det är kyrfra så kan man inte bara lugga för höj med skifta kläder eller friska sig själv upp så kan det vara något stort att ha också i taskarna. Så jag löser det här swimming eller vad det kan vara. Och här är så en highlighter. Det är särskilt gott för tykkum som gäng student och universitet. Kanske också i 1800 ta läser man ordentligt och särskilt så får kopior eller en bok som du ska köpa så är det gott att kunna stryka under ting som det minnast och det kan också brukas till böckerna. Men det är gott nog att lut i halvdelen så här för en lusen vatten så det ska det inte bli tryckt någon böckerna till så tom. Men jag vet hur kört har folk eller så böckerna så brukar jag inte sorga farver att stryka under vid och så väljer det kanske att rätt ska vara vers som frälso eller något annat. Så man kan inte sakna att bruka det allt det men det kan också bruka det till i skolan så ganska gult kan vara myndatala och rätt kan vara också annat. Så det är inte synd närmare att finna aftertexten och ta lärnsbyr så det är något som är myndatala eller något annat. Så det är gott. Och så är en bok från Pandoro som är helt bara superflott. Det är Decorative Coloring, Create and Collect Your Own Art. Och det är simpelt till att lita. Så ordan jag mönster i och så kan jag lita det. Vid tusen som du har kunnt för mig. Och jag har alltid bara sint läckert till att det kräver också mycket kärlek och koncentration. Det går inte något som är i kjaft när man som lärare i munnböt så då lita och till. Det är simpelt bara hygg. Du kan sitta och hygga där och lita. Och som en lustar ju bättre tar det lite eller teckna. Jag vet, det ser ut som man kan faktiskt klippa det ut där på den här. Så det kan nästan vara en god gåva att lära lite efter Ramadan. Och det har faktiskt varit mega flott att hängt upp. Men Hetta, det är så fint. Så fint.
Kanske man kunde just kopiera så det kan ha flöjriga hvis det också mest det där man säljer gott. Ett hus och så balloner. Det minner om eller filmen som heter Upp. Jag går så ordentligt tid vinner. Jag ser ordentligt gott till att se att jag teckningar och jag hade bara så cool att kunna lägga lite till så det. Och så har jag ju bara att sån några stortliga ting som inte är själva viktigt i skolan, men jag hade bara det är cool. Ta jag gick skola så gör det alltid det här feel of fun, men det var bara simpelt en sån plastikband som man knytte och så gör man så det så liknande så och ständer inte akkurat hur man ska göra det minns gott också det inte så som att man lär sig eller lär på en annan men här ständer fast kan man göra och den nickar med det snär med kanske armband jag minns vad vi gjorde nick armband och liknande och helt var bara cool att det är ting som man kan se det göra kanske stänga binda att det är så kreativt ting. Och så är det till tykkum att som få en bok att läsa i år. Här känner Keep calm and carry on reading. Så vi rolig eller roligare och haft affram att läsa. Det är så lätt. Det är faktiskt en magnet bookmark som man klär på den till sidorna som man kom till. Och ja, så ser man kan man komma till. Det är bara cool. Och ja, särskilt gott till så tycker böcker och annars bara sitta här med böcker som till läsa så kan du just bruka det allt det. Och jag nämnde just att det var ganska gott att ha några ting i taskarna som freshen up tools eller anbå till ett friskaste självan uppi. Och här är några hairclips och det kanske inte alltid vara gott när man häver klips alls eller så är tag, utrått och ungefär kanske man syns att lägga bruk för att få hår väck och så kan det till vara genialt det här i taskarna. Så kan man lägga få hår väck och köra till hår. Så jag tror luta som jag har köpt och kvart och ger tror att jag vet att det är så näkt att jag kan som älskar det till den lutja slime som vi kör slime. Och till det här Hetta Aftur poppet och är 2 eller little som kommer vara liknande och hvis det är en äldre person som vinner det så kan det bara ge vad från det som är yngre och hvis det är yngre så älskar det jag vet det. Jag helt sett att det var så stort att spela vid men det är faktiskt mega lätt att spela vid så sitter man poppar det. Men ja, jag hade ju för att packa upp till att han person som jag ska släppa packa upp. En unicorn är alltid en superfitter och vi vet att unicorn är alla sånt på nu där mega in där lite trendy där det mode och jag tror bara det är cool. Jag kan skulle ta snä. Jag har det här vet jag. Jag har inte hur Maria. Det var faktiskt ja. Så kan jag visa dig taskarna hur de ser ut. Här är att linlassa här. Och så är det en innerlommer som man kan lägga köra. Liksom och jag brukar just taskarna alla till jag känner en släpp gärna. Och så där och jag köper något det skulle det sända mig på till för bilden jag kan hem och så kan det köpa det. Och så tror man då. Så till spela vi och jag checkar gott nog till det också en typet kommer vi med så skulle det ha skjuta spela vi men jag vet att det vuxna till spela för lagen engelska. Så för att göra det möjligt så nekv att jag kan komma luttaka och giveawayen som görligt så har jag valt trutja matar som de kan luttaka och giveawayen och det är Facebook, Instagram och TikTok. Det vet att liksom yngre brukar TikTok. Så för jag kan luttaka och giveawayen så har jag valt trutja matar och hvis nu de kan huxa men jag har ju sociala medier hur kan jag luttaka så kan det alltid be föräldrarna att de kan luttaka och det är supernett. Det här är att dáma videoer och vi märker nu under. Tagga in i kommentar. Och de kan göra det på Instagram och de kan göra det på Facebook och de kan också göra det på TikTok. Och så om de gör det till middelen så har det större chans att vinna. Så det som vi får göra är att det träcker lot i middelen tar att göra middelen och så träcker lot i middelen vid märkningarna. Ut att man trimmar middelen. Tusen tack för att du tog till videon och började dig någon att ge som videon ett like hvis du dömde det så att jag vet att det damis videorna. Det är alltid välkomna att skriva en vidmärkning om att det talta har stort haft nast i som videon. Annars hvis du vill läsa mer bloggar och bara ha inspiration
til et eller annet kanskje hvordan jeg skulle lese mer i Bibelen, eller hva det kan være svære spørninger, så kunne du alltid føre av VAKURLEIKI.FO, finne flere blogger og video om det som tid løyd etter. Annars er det alltid velkommen å skrive til min av mail, spyr VAKURLEIKI.FO, og også Facebook og YouTube, og hva det skal være. Jeg gjør for at jeg har kontakt med dere og kunne svære spørninger som de sitter og strøs i. Så takk for det, så ses etter neste torsdag. Bye!